Right. Nu är det sista timmen. Då går vi till ett ämne som heter det mycket kryptiska mask, mört och gädda. Affärsmannaskap på värmländska är det vi ska ta del av. Jag ger Claes Hallberg. Goddag! Här var jag. Hej! Hej Johan! Hej! Är du bekant med stället? Jag har varit här sen vid 10-rycket i alla fall, så jag börjar känna igen mig lite. Ja. Jag fattar att det är volleyboll i vanliga fall. Men... Ja. Och det, den här värmländskan, den klingar ju bättre än någonsin. Ja, absolut. Ja. Men det tar 15 år att bli stockholmare i snitt, och jag är en svår. Så är det. Ja, men du bor någonstans där? Det gick åt helvete alltihop, ja. Så att jag bor ju där. Ja. Nej, det är otroligt mycket rulltrappor, kan du veta, ja. Om man inte har varit där. Nej, men det finns, du kan få hjälp. Det löser tack. Sig. Vad bra. Ja, vad är relation till Falkenberg? Kärlek och glädje. Ja. Förlåt, det säger alltid Thomas Di Leva, han inte vet vad han ska svara, så jag har börjat med det. Ja, är du redan inne på efter en minut på Thomas Di Leva, hur fan ska detta ta vägen vidare då? Ja. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, härligt. Ja, tack för den varma applåden. Claes heter jag som sagt och är då från Karlstad. Men som ni hörde här gick det åt pipan fullständigt. Och jag bor i Stockholm. Det kommer att gå bra. Men det kan bli lite som... Det kan bli lite, jag kan ju varna för att det kanske att jag börjar prata stockholmska helt plötsligt. Ni hörde ju Frida i förmiddags prata otroligt mycket stockholmska. Eller hur? Det har ju otroligt mycket contribution och vad future och vad digitalization. Och det är jättefult det här. Det är fullt. Fönsterluckor som är för små för själva rutorna. Det är pinsamt. Eller hur? Barnen frågar, vad har vi dem till? Ja, jag vet inte, men... Då, när jag hade bott i mitt dyra fula hus då, i ett halvår kommer grannfrun fram i trädgården en dag och så säger hon så här, tjena, ska vi köra en liten playdate på lördag, säger hon. Det, jag bara hör mig själv säga, du, jag är inte riktigt redo för det, ja. Vet ni vad det betyder? Något, ni. Jag kan säga, det betyder att hon frågar om våra barn ska leka med varandra på lördag. Det är playdate. Och det säger de helt avslappnat. De är sjuka i huvudet, vet du. Ja, där bor jag. Så att, känner jag att det är festligt att få komma hit till en massa människor. Jag tänkte apropå entreprenörskap och så här. För inte så länge sedan så var jag på ett annat sånt här. Jag såg kafferosteriet här, älskart. Jag blev sugen på kaffe direkt. Jag bara, jag wanna buy it. Hörde ni, det kom där. Helt spontant, jag har bott i Stockholm i 15 år. Helvete, helvete. Men ja, jag är otroligt bra på att åka rulltrappa också. Roligt när en skrattar, känner man. Jag har en vän här i världen. Det... Så, nu sitter det garanterat några bara och tänker, åh nej, sista talaren är en knarkare. Ja. Ja. Det behöver du inte vara orolig för. Det lärde jag mig på fritidsgården när jag växte upp. Det satt en affisch där när man gick upp för trappan stod det. Den äkta berusningen finns inombords stod det. Jag tänkte, det stämmer det? Ja. Vi har alla droger och kemikalier vi behöver i kroppen. Det är bara att hitta dem. Det kan vara bra när det kommer en sur stockholmare någon dag. Kan du hitta en droger och säga, nej men hej. Nej men... Andra sitter och tänker, jätteintressant. Men när börjar själva föreläsningen? Ja, det... Det är oklart. Så. Ja, eller hur? Så. Ja. Men den är klar 5-4. Så är det. Och jag kan stå på ett ben. Men i alla fall. Varför gjorde han det? Oklart. Men i alla fall. Han har tagit droger, jag lovar. Alltså om du lider nu, då kan du tänka, jag var på vetenskapsrådet och föreläste för något år sedan. Vetenskapsrådet, alla är professorer. De blev professorer i 40-årsåldern och har varit professorer i 50 år, om du tänker målgruppen.
Vet vi det här laget i föreläsningen satt de ju och klöste sig själva för att få fysisk smärta. Ja, men i alla fall. Så, en annan fråga som kommer dyka upp under föreläsningen, det är ju hur många saker kan man prata om samtidigt, och det är oklart. Har du tänkt på att det hittills är väldigt mycket som är oklart? Men det har ju Fredrik Reinfeldt gjort tydligt. Det är mycket som är oklart då. Och det gäller att fucking fungera ändå. That is the truth. Eller hur? Du kan ju inte vänta med att fungera tills det blir tydligt. Då är det ju kört för dig, det fattar du väl. Så att vi måste fungera även när det är otydligt. Men det jag skulle säga är att jag blev inspirerad av kafferostaren. Så var det när jag var på en annan, jag var för något år sedan på en annan vansinnig entreprenör här nere. Precis i grannkommunen, de där borta i Varberg. Men jag var ju på här i Tvååker. Ästa vingård. Vilka dårar, vet du. Sjuka människor allihop. Det är underbart, älskat. Jag kommer åka dit. Jag ska ta med folk. Det, för när man är så sjuk i huvudet, då måste man bli belönad. Sen var det så att jag åkte taxi från Halmstad flygplats. Och kommer ihåg, och när vi började, ett tag, alltså, jag tänkte ju till slut, när vi aldrig kom fram, att ja, men det här är det sista jag upplever nu. Nu kliver jag ur här och sen är det över. Jag kommer halvt mitt i natten till en gammal borg mitt vid vägen. Tänkte, nu kommer det sån här med rustning här. Bara. Nu kommer efterrätten. Så gött, några bara, vad är det här? Han försöker att vara rolig, än att få mig att stå upp komik. Å andra sidan har han ett bredderblock. Hur blir det? Ja, men hur, man vill ju definiera en upplevelse. Man upplever den rätt, så inte man sitter här och skrattar och säger att det är en föreläsning. Fan också, tänker man. Så därför ska vi definiera upplevelsen. Detta är en föreläsning. Det handlar om att göra bättre affärer och ha roligare. Den genomförs som jag gör till Claes. Jag är från Karlstad. Vi gick åt helvete och bor i Stockholm. Ungefär så. Ja, och det är nu även någon som har hyrt in mig tänker, helvete, vad har vi gjort? Jag sa till dem på vetenskapsrådet, det är bättre att nypa sig i halsskinnet, det är svinont. Ah! Det gjorde ont fast jag visste om det nu. Det kan du ha om du sitter i kundtjänst och ringer en otroligt jobbig kund som ringer en gång i veckan och klagar på något. Då nyper du i halsen, så låter du empatisk men tänker på något annat. Nej, gör inte det. Jag bara jag var en som förstod lite senare. Välkomnar även folk från Tvååker. Nej, nog om det. Det ska bli tydligt. Jag tänkte så här, jag ska inleda med, jag har alltså hållit på i 21 år att föreläsa. Och jag har egentligen haft samma tes alla de här dryga 20 åren. Jag tänkte, jag tar den med en gång så att alla fattar att idag kom det hit en smart kille till Falkenberg. Jag var ingen vanlig dussinlirare. Men jag vill också, så att jag glömmer det, jag känner att dagen kräver, temat för dagen kräver att vi tar upp Nassim. Och jag känner väl också att jag stämmer in i Theos ord. Jag är superimponerad, ja. Det sa jag och Fredrik Reinfeldt delar taxi hit från Halmstad flygplats. Han kan åka med en vanlig person. Det var inte något problem. Taxichauffören var till sig. Han var helt vild. Han tog selfies och var jätteglad. Men vi pratade om det. 1000 pers. Och det, jag tror inte ni förstår. Jag blir inbjuden till väldigt många näringslivsdagar, väldigt många, på väldigt många orter, och arrangörerna är alltid väldigt positiv. Ringer till mig 7 månader innan och säger, vi räknar med 700 personer. Jag har lärt mig nu att jag räknar med 80. Det vill säga, jag måste ha känslor med en höjd för att det är 80 pers i Falkhallen. Hör ni? Det gjorde jag den här gången också. Jag och han Magnus, Tok Magnus kallar jag honom. Tok Magnus hör av sig och säger, det kommer bli 1000 personer, och jag bara, perfekt. My ass, it will be. Och så är det.
Men det, alltså, det finns ett värde. För det visar för mig att ni är på... Alltså på ett plan spelar det ingen roll att ni är 1000 personer i en gympasal en eftermiddag eller en dag. Men det spelar roll. Det spelar roll för att ni visar varandra att ni tänker göra skapa värde här i Falkenberg. Det spelar mer roll än ni kan ana. Jag tycker ni ska vara stolta och ni ska dra växlar på det. Och ni ska göra det som Theo sa. Ni ska se till att våga liksom utnyttja det här också så att ni får ännu mer kraft av de här dagarna, för de spelar roll. Jag tycker det är skitbra. Fortsätt med det. Det är så många orter där det blir en symbol för att man har gett upp. Och det fattar vi här. Här är det ju värsta gasen. Vad roligt. Jag menar. Ni sluta prata om det. Ja. Jag förstår att några också sitter och tänker så här nu. Jättebra. Men nu kanske du, ditt äckliga lilla värmlandsvin, ska läsa på lappen. Ja, det var nu de började klösa varandra på vetenskapsråd. Det kan du veta. Om du lider nu så är det så här att ju smartare man är, ju jobbigare har man. Så på vetenskapsrådet, otroligt höga pannor allihop. Det var jättesmarta. Det är jobbigt ni som sitter över någon som skrattar i onödan här nu. Någon så här lycklig, naiv idiot som har roligt utan anledning. Men nej. Jo, om det är någon som är nyfiken på det som står på lappen här, då vill jag bara göra en passus, för att det är så här. Det är en viktig, jag tänker, en viktig ingrediens i en sån här dag, det är ju att ni i Falkenberg med omnejd ska samskapa värde. Ni ska det är alltså inte en kommunpolitiker som ska göra det här. Det är inte en företagsledare vid ett köpcentrum som ska göra det här, utan det är ni som gör det här tillsammans. Det har ni fattat. Och det här är basen för allt värdeskapande överallt. Oavsett om det gäller varor eller tjänster. Jag samarbetar med Centrum för tjänsteforskning vid Universitetet i Karlstad, ute och föreläser ibland med professorerna där. Och de har med liksom en gemensam Dores envishet, han har hållit på i 30 år, och det kan få oss att förstå i samhället att värdet av en, till exempel, tjänst som produceras, det samskapas. Det vill säga att det gamla paradigmet är här att tjänsteproducenten tänker ut en bra tjänst, levererar tjänsten, tjänstekonsumenten upplever tjänsten, tjänsteproducenten skickar en utvärdering. Var det på torsdag? Utvärderingen, ja. Och sen fyller folk i den och sen går den tillbaka till tjänsteproducenten och så förädlar tjänsteproducenten det här och sen skickas den ner och så blir det en positiv spiral. Men i själva verket är det ju så att värdet som du har upplevt av den här dagen, det har du varit med och samskapat. Det har berott på allt möjligt. Det beror på vart du är i livet just nu. Timing. Det beror på din inställning när du kommer hit. Det beror på om det var halkigt när du åkte hit. Det beror på allt möjligt. Och det här tycker jag är så otroligt coolt, och därför tänker jag så här, att om jag kan se till att vi samskapar fram lite nyfikenhet av vad det står på lappen, så ökar sannolikheten att du lyssnar när jag läser. Och då ökar sannolikheten att du väljer att uppleva det här som värdefullt sen. Så tänker jag. Jag kan ha fel. Jag vet ju också att gränsen mellan nyfikenhet och hat kan vara hårfin. Andra sitter och tänker, jaha, han har föreläst i 20 år, undrar hur gammal han är då. Ja, det är mycket du ska skita i på dagarna också. Jag fattar, nu är vi där. Några sitter och tänker, okej, nu är jag så här, antingen läser du eller jag dödar dig. Jo, Nassim Nicholas Taleb. Han är börsmäklare, Wall Street. Han har skrivit 2 böcker som folk känner till. Två böcker som en del känner till. Det ena heter Den svarta svanen, The Black Swan. Han heter Fooled by Randomness, Lurad av slumpen. Fooled by Randomness är en av mina favoritböcker. Och han adresserar i det väldigt mycket. Han pratar om hur han har tjänat väldigt mycket pengar på Wall Street under 20 års tid genom att ta låg risk. Jag tycker det är intressant, ja. Och boken handlar inte om finansiell risk, det handlar om livsrisk. Det jag har kommit till Falkenberg idag för att prata om är att ta livsrisk. Och då är det mycket mer intressant att ta liten risk ofta än att ta stor risk sällan. Hellre våga le mot börschauffören än klättra upp varje dag än att klättra upp Mount Everest en gång i livstid.
Och den här boken handlar mycket om det. Och då har han en favoritcitat. Och jag tänkte läsa upp mitt absoluta favoritcitat som förklarar det förhållningssätt som Nassim Nicholas Taleb trycker på stenhårt kring hur han har tänkt när han har tjänat med pengarna genom att ta låg risk. Då säger han så här: I try to remind my group each week that we all are idiots and know nothing, but we have the good fortune of knowing it. Det är bra det här, vet du. Ja, absolut. Ja, men första gången jag stod på scen och läste det här, det var för 300 kreditprövare. Alla hade ullkostym. Det är så i finansbranschen, ull eller inget. En gång när jag var i Malmö och föreläste för 400 affärsadvokater så gick jag upp på scen och ett hav av ull. Jag har aldrig sett så mycket ull i mitt liv. Så jag hörde mig själv säga, herregud vad ull det är. Jag måste ha gått åt 400 får bara för idag. Ett kort ögonblick stod jag och svaja. Sen tog de smärtan och skrattade. Så att det är ett år kvar då, innan den minst kreativa. Så ingen behöver fundera på det. Jag är alltså fortfarande kreativ. Nassim. Han påminner, jag sa ju till den här kreditprövaren för övrigt att jag hoppas att ni förstår att det sitter 300 idioter där inne. Med dålig stämning. Men jag hoppas på riktigt att ni fattar att det sitter 1000 idioter här i Falkhallen. När vi hörde Fredrik Reinfeldt förut så tog han upp 3 punkter. Geopolitisk förskjutning, digitalisering av typen 50% av alla jobb försvinner. Och vad det nu var, en stor procent av alla jobb som våra barn kommer ha finns inte än. Och befolkningsökning i hela Afrika, alltihopa. Det tyckte Johan var roligt. Ja. Men han är också kusin med sin bror. Förlåt. Det sa jag aldrig. Det är mycket som jag aldrig har sagt. Nu tror jag faktiskt att det sitter några som rent av tänker, händer det här? Ja, det är min uppfattning. Nej men jag tror att det är viktigt, Fredrik, om ni noterar, han är ändå ödmjuk för att vi vet faktiskt inte. Alltså, det här med befolkningsökningen, det känner man ju att det har man ju hygglig koll på då. Det är, vad är det hette då? Peak child. Ja, men det har man ju i Afrika, det kommer att vara där det händer alltid på ytterligt. Och sen är det, men däremot vet man inte hur mycket kommer de att börja vandra. Det har vi ju trott sedan 70-talet att de ska börja vandra, men inte vandra än. Nej. Ja, men jag tror det är viktigt att man inte, alltså jag tänker, Nassim Nicholas Taleb sätter ord på någonting som jag tycker överensstämmer med begreppet beginner's mind. Beginner's mind som begrepp togs till västvärlden av en zenbuddhistisk munk för 100 år sedan som heter Suzuki. Och han definierar beginner's mind så här: In the beginner's mind there are many possibilities, in the experts there are few. Och för mig är det här, det är ganska sant och det är lite vackert. Och det är, tror jag, förklaringen till varför Theo Herén blir så lycklig när hans dotter, tror jag det var, hade skurit ett runt hår i tårtan. Det påminner honom om hans egen beginner's mind. Så då blir han så glad så han vill omfamna henne. Och då tänker jag att om den här dagen kan vara en dropp i bägaren för att du ska komma i kontakt med din beginner's mind, den där delen av det som är så äckligt nyfiken, den där delen som inte tar saker för givna, då har vi åstadkommit ett värde här. Och jag tänker för en sån som mig, när jag sitter i taxi med Fredrik Reinfeldt där och pratar och han frågar lite vad jag gör, då skulle det kunna vara lätt hänt att jag säger så här: jo, jag har hållit på i 20 år, står på scen, 2500 föreläsningar ungefär, så det här med stå på scen, det kan jag det. Och samma dag som jag hör mig själv säga en sån mening, då börjar jag utförsbacken. Jag är helt övertygad om det. Då börjar jag fatta sämre beslut. Då är jag inte riktigt lika mycket på tårna. Då kommer jag och sakta bli bekväm, gå på automatik och så småningom inte tillföra det värdet som gör att folk vill samskapa fram ett verkligt värde.
Och det här tror jag oavsett vad man håller på med. Oavsett om man är förskollärare, om man är skomakare eller vad man nu håller på med, så handlar det om att orka vara nyfiken. Och det tycker jag har hört genom talarna här hela dagen idag, att det är en ingrediens som många tror kommer vara nyttig framöver. Och då måste vi också förhålla oss till rädsla. Så jag tänkte säga, jag har gjort en innehållsförteckning nu så alla ska förstå att det finns en röd tråd. Det blir lite tydligt, alla kan slappna av och förstå att killen har en plan. Det blir alltså maskmört jädda, sen blir Johan opraktiskt och rädsla. Där har du det då. Kan du följa med? Det är alltså inte han, Johan. Det är en annan Johan, Johan Ekeberg. Och då tänkte jag så här, innan jag kommer in här på innehållsförteckningen, ta bara avreagera dig. Du får 47 sekunder prata med grannen, svara på två frågor. Fråga ett, vad tror du att det blir? Och hur känns det att det är en halvtimme kvar? Så prata med grannen. Sometimes you bend, sometimes you stand, sometimes you turn your back to the wind. There's a world outside every darkened door, where blues won't haunt you anymore. Where the brave are free and lovers soar, come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate, there's not much time left today. Yeah. Life is a highway, I wanna ride. Yeah. Då tar jag mig friheten att avbryta. Och några saker här innan jag kommer in på innehållet. Det ena är att jag fick mejl innan från folk som ville då köpa böcker. Och jag debatterade med mig själv. Hur ska jag gå till? För att jag känner att jag har kommit hit för att föreläsa, inte för att sälja böcker. Men nu tycker jag att det är roligt att folk frågar. Och därför har jag tagit med så många böcker där fick plats i en kabinväska. Så säljer jag dem. Jag har skrivit tre böcker. Alla tre för 100 spänn. Jag blir förbannad. Och en för 50. Det finns där nere efteråt. Så långt lagret räcker så att säga. Sen är det över. Men livet går inte ut på det. Om du inte får köpa en, menar jag. Då kan du köpa något annat. Men jag kommer att vara där i alla fall då. Efteråt. Jo. Och egentligen handlar hela föreläsningen om Johan. Så enkelt är det. Skulle kunna gått upp och prata om Johan en kvart och gått av scenen så har varit över. Men nu vill man ju passa på. När man ändå har 1000 pers. Jag funderar ju alltid innan jag går upp på scenen. Nu får jag chansen. Vad vill jag säga till de här 1000 personerna? Det är ju så otroligt mycket. Men här blir man också väldigt ödmjuk när man går upp på scenen. Av alla anledningar efter den här dagen. Inte minst ödmjuk inför alla intryck som du måste ha fått. Det måste ju koka i skallen på dig nu. Och då är det, vill jag ändå komma ihåg att du dög redan innan du gick hit. Ja. Så att om inte du lär dig någonting idag så är det helt okej. Okay. Känns det inte lite gött ändå? Det är okej. Okay. Jo, och jag skrev upp en sak som jag skulle säga till. Ja, men det var ju det. Att jag skulle påminna mig själv om att det sitter ju några och undrar vad är det för hypotes du har byggt 20 år i en karriär på då? För att ni kanske är ingenjör och håller ordning på saker. Jo, min hypotes som jag har byggt 20 år. Märker du att nu finns det lite fokus på den? Jag jobbar med förvirring som strategisk kommunikationsmedel. Andra bara, vad är det för kinesiskt tecken han går omkring med då? Folk vill distrahera sig. Och jag tror att, så min hypotes, som jag har byggt 20 år av mitt liv på i termer, jag har skrivit tre böcker utifrån samma hypotes och föreläst, kommer som här nu. Min hypotes är så här, jag berättar den mest så ni ska förstå att jag är ganska smart.
Om jag som individ och vi som grupp, oavsett om gruppen är en liten organisation eller om det är en familj eller om det är en hel bygd. Men om jag som individ och vi som grupp gör lite mer av det som är angeläget och lite mindre av allt det andra, då blir det bättre. Nu fattar ni. Den här killen, han har tänkt efter han. Det luriga här är ju att det är lätt hänt att kana iväg och bara hålla på med sånt som inte riktigt är angeläget, eller hur? Jag tänker bara, men jag och min dåvarande fru som bodde tillsammans med mig i det fula huset, då fick vi en vattenskada. Och så skulle försäkringsbolaget ta en var i hallen och då skulle vi passa på att göra om toaletten också 1,5 kvadrat ner i hallen. Och då tänkte vi, 1,5 kvadrat, det, även om vi betalar det själva, spelar ingen roll vad det kostar med klinkret. Så nu ska vi ha natursten, nu ska vi ha nature stone, vi åker ut till showroomet, vi ska ha skifferna, vi ska ha kalksten, vi ska ha svensk, vi ska ha gotländsk, vi ska ha ekologisk gotländsk kalksten ska vi ha. Som 4 munkar har simmat med över Östersjön och de ska gå barfota, bara äta grönsaker, inte fisa, allt ska vara perfekt, va? Och det, vad ska vi ha för färg där? Ska vi ha bärs eller ljusbärs? De har en semi-ljusbärs, lite mindre ljus än ljusbärs. Jaha, vi får ta hem 3 plattor, lägga upp i olika ljussättningar och så går det en månad på att definiera om man ska ha bärs eller ljusbärs eller semi-ljusbärs. Men allvarligt talat, har det varit skitnödig någon gång? Har det varit det? Har du varit så här som man står i hallen och tänker, jag kan säga, i det läget när man går på dass, då är det inte kalkstenen som gör grejen, eller hur? Det är inte det att man sitter och bara, vilken tur vi tog semi-ljusbärs. Förlåt, det var grovt, jag vet det. Jag vill bara påpeka att det är lätt hänt att kana iväg och börja tro att saker är viktiga som egentligen inte är viktiga. Rätt vad det är så är det så att det förutom kalkstenen på toan där så är det viktigt vad det är för nyans på köksluckorna. Och så har grannen bytt och lagt stenskiva. Då ska vi också stenskiva för att det är tjockare. Och sen ska gardinerna vara manglade och ungarna ska ha matchande kläder. Och det ska vara. Och rätt vad det är så ligger man där på sin dödsbädd. Och så tänker man, var är livet det? Jag trodde det var ett projekt, ja. Och när en individ börjar kala iväg, då blir jag omvägar. När en hel familj börjar kala iväg, då blir det jätteproblem. När en hel organisation börjar kala iväg, då kan det bli Nokia. Du vet, det var jävligt många som slet och var duktiga med att liksom flytta runt stolarna på Titanic på Nokia. Okej, ja, ni hänger inte med på det. Men det är okej. Och det är också därför jag tror att sådana här dagar på riktigt spelar roll. För att ni samlas här och på något vis kan liksom andas in. Vad är det som är angeläget här i Falkenberg? Där ni fattar att en av de grejerna som är angelägna är att ni faktiskt samarbetar. Att ni skamskapar värde. För ni får sån oerhörd fördel jämfört med orter som inte gör det. Där de går runt och är håglösa. Hallsberg. De går runt och tittar under lugg och tänker... Det var en som förstod lite senare igen. Kommer från 2 åker. Och nu kommer jag in på maskmört jädda. För det är trots allt affärsmannskap jag kommit hit att prata om. Enkel fiskarsanning. Farsan lärde mig när jag var liten. Först gräver man masken. Sen agnar man masken på kroken. Sen fångar man mörten. Och sen så agnar man mörten och sen drar man upp jäddan. Ni kan det här, ni fiskar mycket. Det är lite annorlunda ute i havet. Då är det väl andra djur. Man agnar med maneten. Nej. Och här, den här enkla fiskarsanningen då är det några grejer att, som finns här. Som är, det ena är ju att när man väl börjar dra upp gäddorna i båten och håller på med det och tycker man har flytt på det, då kan det hända att man blir lite för fin för eller för lat för eller så här, och gräva mask. Och det tycker man är för andra att göra. Liksom. Jag är ju gäddmannen. Men det finns också andra som har problem här med att det finns många, jag känner jättemånga som är asbra på att gräva mask. Som är asbra på att det är konkret, tydligt, men de förstår inte att det ska bli gädda. Så de får ett helvetes maskförråd. Men också finns det som ett cykelbud i Karlstad, en underbar liten entreprenör som heter Postil Johan. Han har egen post i Karlstad. Älskar han. Han cyklar.
Han cyklar från Dåre och han har typ 10 anställda, 20 kanske. Och han var på föreläsning som jag hade, jag pratade massor med Gädda. Spelade in en video när han var ute och cykla veckan efter. Och så sa han så här, på bred värmländska, underbar, han cyklar liksom. Bara, du, jag har tänkt på det där idag. Och jag kan säga så här, jag är rätt bra på att dra upp Gädda. Det jag har gjort mycket i mitt liv. Och jag är band, men inte feg för att gräva mask. Men du, jag tar inte i mörterna. Så jag har ett helt garage fullt med mask som aldrig blir jädder. Som inte blir något. Så nu ska jag ut och leta mört. Och det där kände jag, det där stämmer på mig. Att jag är inte, jag håller gärna på att gräva mask liksom. Men det här med att hålla en kund i handen och se till att det blir ett avslut till exempel. Jag tänker, nej, nu har du fått min kontaktuppgift. Får du väl lycka till då? Jag ska väl inte tränga på att höra av mig en gång vart annat år eller något. Jag vet inte var du känner igen det här. Men mitt intryck är att vi har en fallenhet någonstans i de här tre. Antingen är vi där konkreta, bara skottar bra. Eller också så är vi där och tänker stort och stora visioner. Men vi tappar ibland maskarna. Eller också är vi där att vi är lite mer middelmanagement och caterar och ser till att det lirar och kopplar ihop folk. Men det är inte det. Och jag vet inte, men jag gissar att även de här som har fått mycket uppmärksamhet här nu, årets bock till exempel. Det är det enda jag kommer komma ihåg. Han blev årets bock, han. Men det var faktiskt årets falkenbergare han blev. Men jag först föreställer mig att ute på GK måste det ha varit ett satans massa maskgrävande under åren. Får jag fråga, har det tagit slut? Behöver ni fortfarande? Nej, du måste fortfarande, eller hur? För då kommer nästan nej. Om man inte klarar av att gilla det, då kommer man inte att må bra. Fast man får årets falkenbergare. Eller hur? Han gillar att gräva mask. Jag vet det. Det är så coolt. Han behöver inte. I teorin ska han inte behövt hålla på med någon jävla mask på många år. Men då knokar vi det som Johan pratade om. Förmodligen upplever han att det är meningsfullt. Och jag menar att när jag kan kliva in i mitt eget beginner's mind, då har jag oerhört mycket större förutsättningar att uppleva vad som helst meningsfullt. För då blir det inte, det spelar liksom ingen roll om jag hjälper en tant över gatan eller om jag hjälper en hel busslast med tanter till Ullared. Det spelar liksom inte så stor roll hur kvantifierbart det är. För att jag ger mig hän i ögonblicket. Men samtidigt är det så att jag måste ju på något vis ha lite höjd på det jag håller på med. Så att det blir någonting till slut som verkligen skapar värde. För hade inte han haft det där ute på Gekos lite höjd, då hade det inte blivit något Gekos. Då hade det blivit Boris butik. Nu kanske det också hade varit bra. Vi är olika här på jorden. Gör så här, bara, innan jag går vidare. Bara, för nu ska vi snart börja prata om Johan, för Johan kommer in här. Avreagera. Sen behöver du inte prata med grannen så mycket mer. Men så här, när jag berättar metaforen så här översiktligt. Vart hamnar du? Var känner du att, var är du? Lägger du mest av din tid? Var är ditt fokus? Liksom, var är, för så, här, bara, så du känner igen det lite i ditt eget liv. Så här, på jobbet tar vi för enkelt. Vi kan ta hemma också, men vi tar på jobbet. Där, det är en näringslivsdag. Så vart är du? Bara, och kommer du inte på något nu? Då ljuger du bara ihop någonting. Liksom. Då säger du bara så här. Jag drar in jädran här idag. Du får en och en halv minut på det. Prata med grannen. Var är du här i maskmört jädra? Liksom. Så. You're going my way. I wanna drive.
Oh yeah. Då tar jag med friheten att avbryta igen. Och kommer då, jag kommer ju givetvis inte att intervjua alla 1000 personer. Utan du får behålla för dig själv den insikten du eventuellt fick. Jag tänkte komma in på Johan nu. För det är ju så här. Min hypotes då, det är att jag har svagheter någonstans i maskmört gädda. Jag har områden jag är rädd för, och det här är ofta irrationellt. Liksom. Det är ofta så att jag bara låter bli att, utan att riktigt veta att, och så går det rätt bra ändå i livet. Sådär va. Man kan ju lösa mycket. En grej man kan göra om man är en firma är att man kan bemanna sig med andra. Det går ju inte att göra allt själv om man har en stor organisation. Utan då måste man ju klara av att se att man täcker upp här för de här kompetenserna man själv saknar. Och någonstans där så kommer man stöta på områden där man känner att man på något vis undviker att göra saker som är självklara. Jag vet inte om du har känt den här någon gång. Det nästan blir så här, varför gör jag inte det här? Jag mår ju bättre av det. Det kostar inget. Typ att äta mindre. Jag mår ju bättre av att äta mindre. Det kostar inget. Så nu äter jag mer. Det är lite lurigt då. Jo. Johan ska berätta en historia för jag ska vilja identifiera en känsla. Johan, han heter Ekenberg, som är från Karlstad. Och han berättade för mig om när han gick på gymnasiet. Då blev han förälskad. Det kom en ny tjej till hans klass när han gick i andra årskursen. Hon var vackraste, smartaste, roligaste tjejen han träffat. Han blev förälskad. Han kunde inte hejda sig. Han försökte låta bli, men det gick inte. Till slut insåg han att han måste ju på något vis prata med henne. Han måste ju uttrycka det här. Han måste ju bjuda ut henne eller göra något. Han måste på något vis agera i alla fall. För det kröp i kroppen på honom. Blev porös i bröstet och svettade på kinderna. Och han tänkte så här att ja, nu jag ska fråga om hon vill gå ut någon kväll. Nu väntar jag bara på rätt läge. Hur bra brukar det gå för dig i ditt liv när du har framgångsstrategin? Jag väntar på rätt läge, sen ringer jag kunden. Så där gissar jag. Det är inte... Okej. Så Johan identifierade efter några veckor, det blir aldrig rätt läge. Han gjorde analysen. Detta beror på i huvudsak att hon hela tiden umgicks med samma kompis som var i vägen hela tiden. De umgicks hela dagarna, satt liksom ihop som tonårstjejer. Och Johan identifierade att på torsdagarna brukar den andra tjejen gå åt ett annat håll efter en lektion på eftermiddagen. Och då brukar den här tjejen han var kär i brukade gå genom uppehållsrummet. Och han tänkte, det är då jag går fram. Det är då jag vågar. Och så tänkte han så här, självinsikt. För han hade dåligt självförtroende eller tjejer. Han tänkte, jag kanske bara kommer fram och börjar stamma. Det blir bara svajigt i knäna och jag bara, det blir inget va. Så han tränar in en mening hemma framför spegeln. Han tränar in den här meningen. Hej, vill du gå och ta en fika med mig någon dag efter skolan? Han tänkte det var en bra mening, den var tydlig och direkt men ändå ofarlig. Jag håller med honom. Det var en bra mening. Inget så här, utan så. Och han övar på meningen hela veckan. Han kunde den jättebra när det blev torsdag. Han satt där på lunchen och laddade för att efter lunch var den här lektionen. Och sen tänkte han så här, nej, jag har nog inte tränat tillräckligt på meningen. Jag får ta det här nästa torsdag. Hur bra brukar det gå för dig i ditt liv? När du använder nästa torsdag, då gör jag det. Nästa torsdag. Då går jag ner i vikt. Kort sagt, jag tror ni håller med. Förr eller senare måste nästa torsdag bli nu, annars blir det inget. Johan insåg det, men det tog några torsdagar. Så här processen har helt plötsligt tagit ett par månader. Han har gått runt och varit förälskad. Sen sitter han där en dag när han tränat på meningen nu, något kopiöst. Alltså, vi pratar ju att han tränat i flera veckor på den här meningen. Hej, vill du gå och ta en fika någon dag efter skolan? Han sitter där på torsdagen och inser att det är idag som är dagen. Det är idag det ska ske. Han vet det redan när han vaknar på morgonen. Det är den här torsdagen som är torsdagen. Han liksom är medveten om det hela dagen. Han är fokuserad. Och sen så på eftermiddagen här så sitter han i uppehållsrummet. Det ringer ut från den här reaktionen. Den här tjejen de kommer ut. Den andra tjejen går mycket riktigt åt ett annat håll. Den här tjejen hon går genom uppehållsrummet bara några meter framför. Han reser sig upp. Han går fram och sen går han på toa. Kan du känna, jag skulle vilja så många som möjligt känner igen känslan när man går fram och så bara, jävla pissnödig jag är då.
Det finns en slags lätthet i den känslan som är, det är nästan samma typ av lätthet som när jag glömmer bort att rensa filtret i tumlaren. Om det är mycket ludd i filtret, då kan det hända att jag står där och så tänker jag, nu är det mycket ludd. Nu ska jag rensa filtret. Nu glömmer jag bort det. Och om jag är riktigt bra på det här, då är det så att då glömmer jag verkligen bort det. Sen nästa gång jag kommer dit är jag äkta förvånad. Så jag står där bara, meh! Vad ludd det var här då? Och det är de lägena jag kan drabbas av en lite obehaglig grej. Jag vet inte om någon har varit med om det här, men jag kan drabbas av den obehagliga känslan av att jag är inblandad själv i mitt eget liv. Har du haft den känslan? Visst är det vidrigt? Jag tänker på att jag var åt lunch med en börs-vd med otroligt mycket ull. Asmycket ull. Och de har inte mycket att tävla om. Hur mycket ull och sen hur tunga klockan är det. Så vi slog oss ner och han la upp armen. Förlåt, jag bara ska. Det var inte roligt, jag vet. Det allra värsta är ju när man själv skrattar i onödan. För då sitter man, åh nej, här sitter jag lycklig helt utan anledning. Fan. Det är lite hög status i vår kultur att vara sur och svår och inte så lätt imponerad, eller hur? Som en överläkare ungefär. Och så är det lite låg status, går runt och vara glad. Bara, jag går runt och är glad, jag är lite roligt. Jag är lite glad och dum i huvudet faktiskt. Ja men eller hur? Kort passus bara. Några av er kommer att gå ut härifrån med fyra och tycka att det här var en bra föreläsning. Jag får säga så här. Det var faktiskt bra, kunde jag säga till folk. Det var lite väl roligt bara. Jag utger mig inte att vara hjärnforskare, men jag har läst ett par hundra böcker på temat utvecklingspsykologi, inlärning, pedagogik. Ingenstans verkar finnas någon forskning som stödjer tesen att man har roligt. Eller att man lär sig sämre när man har roligt. Ingenstans. De flesta forskare är överens om att det är bra att ha roligt. Ändå sitter det stenhårt, det får inte bli för roligt. För vi har blandat ihop begreppet seriös med begreppet allvarlig. Och då går vi runt och är ofta oseriösa och allvarliga istället. Men det var bara en parentes. Nej, men då satt jag där på lunch med börsvedien och jag skulle vara till världsvan så jag tog fisken då. Jag tar fisken. Då var det strömming och mos. Finkrogsmos. Jag vet inte om du äter det, men det är bara smör, vet du. Vi pratar på min tallrik här, det är 200 gram smör, en del lite grädde och två potatisar. Så man sitter bara, vad gött det var. Det är klart, det är gött, det är ju en ljummen gräddbakelse du äter. Och så du vet massor med smör på strömmingen så jag blir så här fettmätt. Du vet så bara kablam. Ja men typ man har beställt pizza när man är redo för det, då vet man ju när jag går härifrån kommer jag må sämre än när jag kom hit. Men nu var jag både förvånad och fettmätt. Ja. Och sen skulle jag träffa en kollega vid tvåtiden på ett café där de visste att de hade asgoda semlor och då tänkte jag så här, nu när jag redan är fettmätt ska jag inte också trycka in en semla och sen hade jag beställt en semla. Då undrar man ju lite grann vem beställde den. Och sen har jag ju tryckt i mig semlan utan att knappt tänka på att sitta med en tom tallrik och äkta förvånad. Mäh! Vem åt den? Så visst är det vidrigt. Det är mycket som tyder på att vi inblandar själva i våra egna liv. Det är vidrigt. Men... Och då tänker jag därför att jag kommer till Falkenberg idag för att prata om det här ögonblicket. Det här ögonblicket när du och jag väljer, ska vi gå fram och be livet om det vi vill ha eller ska vi gå på toa? Och jag upplever faktiskt att det var det Fredrik Reinfeldt pratade om. Han pratade om, han använde uttrycket, ska vi frysa samhället? Det går på toa det. Eller ska vi gå fram och nyfiket möta de här utmaningarna nu? Ska vi frysa samhället och skapa världens nordligaste äldreboende? Eller ska vi gå fram och våga? Det tyckte jag att jag hörde han sa. Han pratade väldigt mycket om det ögonblicket ur ett globalt perspektiv. Att just nu är det många som går på toa. Italienarna går på toa. Hälften av amerikanerna går på toa.
Jag tror väldigt många av er också upplevde lite grann samma känsla när Frida Boisen pratade. När det handlar om att Instagramma och Twittra och grejer, så tänkte jag, jävlar vad pissnöd, jag känner mig. Och då kan man säga så här, det är inte alltid dåligt att gå på toa heller. Ja, men det är då vi kommer, om vi tar det här med sociala medier, bara så här, det är då vi kommer till att om jag i det här ögonblicket kan ha någon form av visshet om vad som är angeläget, då kan jag gå fram i de sociala medier där jag bedömer att det finns värde. Och så kan jag skita i de andra. Och det är det som är så klurigt. Vi kommer inte undan hemläxan. Att vi måste orka ta reda på vad det är angeläget för mig och vad det är angeläget för min organisation. Och då måste vi våga gå fram och söka det opraktiska. Vi måste vara det opraktiska med varandra. Vi måste prata med varandra. Vi måste vara lyhörda. Och det är därför som Frida nämnde att jag har varit ute och pratat om hångel. Jag använder hångel som metafor, för att om man hånglar kan det bli opraktiskt. Det kan bli svettigt och pinsamt då. Man kan slå i tänderna och det kan bli dräggel. Det kan bli ett dräggelhångel, jättepinsamt. Och jag råkade dräggla över det. Kan vi bortse från det, va? Så därför är det väldigt många av småpussat istället. Och kontroll situationen och klädda på rätt ställe och säga, vad fin du är. Du tar en promenad. När jag har kommit hit till Falkenberg, och precis på samma sätt som föregående talare, jag har inte kommit hit för att lära dig någonting du inte visste. Jag har kommit hit för att påminna dig om det du redan vet, men som du inte alltid agerar på, för att du också kan vara en feg liten slöhög. Och med detta sagt så vill jag bara kort beröra det här, för jag tror det är viktigt. För nu har det har varit högt och lågt idag, va? Och när Reinfeldt var ju väldigt inne på Trump, och jag minns att Trump vardes. Dagen efter satt jag och några polare hemma vid köksbordet och försökte förhålla oss till det här, var Trump överallt, och vi skojade lite om så här, det blir nog inget tredje världskrig framåt sommaren i alla fall. Liksom. Det, och vi höll på, och så jämförde med olika andra inspirerande ledare från 30-talets Tyskland och så där. Så på kvällen så kommer min då 9-åring och lägger handen på underarmen. När han lägger handen på underarmen så vill han något. Och då säger han så här, pappa, ska det bli tredje världskrig? Den är svår att ta sig ur, vet du. Nej, jag bara skojade om det. Vi brukar skoja om det här med att alla dödar varandra. Alltså, men jag lyckas ta mig ur den. Men jag fick en sån otrolig upplevelse. Vad är det för berättelse som jag och vi just nu håller på att berätta för våra barn om deras framtid? Och det har jag haft med mig sedan dess. För jag upplever att det är en diskrepans också när allt mätbart är bättre än någonsin på jorden. Det är mindre våld, färre krig, mindre terror. Vi lever längre, vi är mindre fattiga. Allt är bättre, så går det att mäta. Men om du slår upp en morgontidning eller kollar på Rapport så är det kanske inte alltid den känslan du får. Och jag gör en kort pass som detta av den enkla anledningen att jag tror att det är en av de grejerna som gör att både jag och Theo till exempel, och även Fredrik, Frida pratar jag aldrig med, men är imponerade och glada över det här att ni har samlats här idag. Det är för att jag väljer att tro i alla fall att ni håller på att berätta en bra berättelse om Falkenberg. Ni håller på att berätta en bra berättelse om att bo här. Om möjligheter som finns här, att fånga drömmar om att här kan man leva och trivas och skapa. Och jag tror inte man ska underskatta vilken kraft det är i de berättelser som vi berättar för varandra. Jag satt med en kille på flyget nämligen som hade varit i Hallsberg och försökt jobba med Hallsbergs kommun, och det var de deprimerade. Och vi konstaterade att det de upplever där nu, det var en berättelse som började för 30 år sedan. Att folk flyttar härifrån. Och sen gör folk det! Så det spelar roll vad ni och jag berättar för varandra. Och då tror jag så här, för att återknyta till det här ögonblicket när du ska välja att gå fram och göra opraktiska, när du ska börja gräva mask fast du inte gillar det, när du ska våga ta steget och hjälpa någon att göra en affär och liksom agna mörten, eller när du ska gå fram och våga tro på att det går att göra stora affären, det går att sluta det här jätteavtalet, det går att vara det nu är, så någon stor vision du har.
Alla de där ögonblicken, de liksom upprepar för tusentals gånger per år. För vi är så rädda att bli avvisade. Vi är så rädda i vardagen för att det ska bli fel. Jag ler ju inte ens mot busschauffören av rädsla för att bli avvisad. Jag tänker om jag är i Stockholm där, går ombord på bussen och så bränner jag av mitt bästa värmlandsleende och får en riktig Stockholms surtitt tillbaka. Då kommer jag att stå där och bara, här står jag glad och lite dum i huvudet faktiskt. Ja, det är så vi är i Värmland. Eller ännu värre, jag går ombord på bussen och bränner av mitt bästa värmlandsleende och blir ignorerad. Busschauffören tittar rakt fram. Då kommer jag att stå där ett ögonblick och undra, finns jag? För om ingen märker att jag existerar, då kanske inte jag finns, och det vill jag inte utsätta mig för. Håll med om att det är nära till hans att jag står på busshållplatsen då och tänker att jaha, han ser lite sur ut där, busschauffören eller hon, när de svänger in. Då tänker jag, om du ska vara sur, då tänker jag vara sur från början, så hör du, så går jag och daskar mitt plastkort på blippen och så går jag in i bussen och är sur och det var inte mitt fel. Här är för mig ett tydligt exempel på när det inte är konsekvensen av risktagandet som är problemet, utan det är rädslan i sig som är problemet. Det vill säga, på en 10-årsperiod är det så att om jag går upp på bussen och bränner av ett leende varenda gång jag går på bussen och får 3 surtittar på 10 år, då är det det som har hänt. Men om jag låter bli och le i 10 år, då missar jag en lyftupplevelse som jag annars skulle ha kunnat haft. Och jag tror ni håller med mig om att när man går fram här och söker det opraktiska ett antal gånger, då får man ju inte alltid det man vill ha. Ibland, det är inte säkert att hon säger ja när Johan frågar. Hon kanske säger nej, jag ska ut med Kenneth, säger hon. Men om man går fram ett antal gånger, då kommer till slut världen att växa för mig. Och då kommer jag bli mindre sårbar när det blir så stor, obskyr Trump och Nordkorea-oro. Men om jag går på toa väldigt ofta, då kommer jag bli mer sårbar när det blir stor, obskyr Trump-oro. Och då kommer jag vilja göra äldreboende av det här och frysa det som det var förut. Men om vi kan kollektivt bestämma oss för att lite oftare gå fram och söka det opraktiska, våga vara sårbara och ta lite risker, då kan vi få oss själva, vår familj, vår bygd, vår organisation att faktiskt växa. Därför har jag kommit till Falkenberg idag. För att inspirera dig att syna dina rädslor. Om det är rädslan i sig som problemet eller om det är konsekvensen av den. Att du söker det opraktiska och vågar göra som Johan inte gjorde. För det som är det mest sedelärande jag har att berätta här är att Johan aldrig vågar. På 2 år på gymnasiet vågar han aldrig gå fram. Så på studentexamen, då bestämde han sig att hon måste få veta, för hon skulle åka till San Diego och bli au pair. Så han fick hennes mössa, han skrev hennes mössa, du är fantastisk, jag har förälskat sedan dag ett. Lämnar tillbaka hennes mössa, han visste han kanske aldrig får träffa henne igen. Då får han tillbaka sin mössa som hon har skrivit i, så bakom en pelare, hjärtat bultar. Hon har skrivit i princip samma sak. Hon har skrivit, jag har varit förälskad från första stund. Fan. Så att om jag har kunnat komma hit och inspirera dig att syna dina rädslor, våga söka det opraktiska, då slipper du kanske som Johan stå där med mössan i hand. Då kommer du också leva det som står på min t-shirt, nämligen det kinesiska tecknet för qi, livsenergi. För jag är övertygad om att när vi går fram där och söker det opraktiska, då inte bara uppnår vi bättre resultat, utan vi upplever också livsenergi och då mår vi bättre. Och då hoppas jag att du riktar det här både i dina livsmaskprojekt, dina mörkprojekt och dina hjälpprojekt och ser att det är samma värde överallt. Om du gör det, då kommer du att göra bättre affärer och ha roligare genom att du både gräver mask, agnar mörten och drar upp gäddorna. Tack ska ni ha för att ni har lyssnat. Tack! Tack, Claes! Tack, Johan! Härligt! Och om du nu ska få göra rösten av någon i publiken, vad tänker de nu? Han fick ihop det. Ja, han fick ihop det. Hur gick det till? Ja. Ja. Du är underbart att ta del av den här kraften. Jag vill bara ha en kommentar av dig. Ja. Vi har pratat framtid. Vi har pratat förändring. Om vi nu ska ha ett hopp, vad ska vi säga till våra barn? Vad är framtidstron? Vad är det viktigaste om vi nu inte har varit och lyssnat på detta, utan vi ska hem och peppa våra barn och inför framtiden? Jag tror att vi ska göra våra barn uppmärksamma på vad de själva kan påverka. Jag tror att det är liksom det som är någonstans där man landar efter en sån här dag när det har varit fladdigt också. Om man går ut och försöker göra det man själv kan, så man kommer otroligt långt. Ja. Då fastnar man inte i Trump-mania, utan då går man hem och hånglar. Du hem till, var det Bromma? Så illa är det inte. Okej. Okay. Du ska få med dig en bukett
blommor. Han letar efter en bukett i papperna. Nej, nej. Ja, men det, är, det är faktiskt Maria som kommer här från Hallands Nyheter och lämnar över detta. Tack så mycket, Maria Hemelius. Härligt, tack så mycket. Ja, vad bra, härligt. Tack så hjärtligt. Tack. Tack så mycket, Claes Hallberg.